Ja, jag skulle vilja, vi kan ju faktiskt byta revir. Här har vi den, va? Se hur den funkar. Just det. Jag skulle vilja säga att jag är otroligt stolt att representera sambruk när jag står här. Och sambrukmedlemmar, kommuner som är sambrukmedlemmar kan också vara väldigt stolta eftersom sambruk för 15 år sedan påbörjade det arbete som nu faktiskt har efter mycket tålmodigt arbete lett fram till SS 12 000. Så att hade inte sambruk gjort det så kanske någon annan hade gjort det, men det är ändå kommer sig från sambruk. Så alla sambrukkommuner kan vara otroligt stolta och tacksamma. Och jag är tacksam för att alla har gjort det här arbetet med SS 12 000 som vi har pratat om hela dagen idag. Och sambruk, bara lite kort för er som inte känner till, så jobbar vi med ett antal olika projekt och nätverk, bland annat SS 12 000 som vi har jobbat med i många år och EGIL som vi kommer att höra mer om idag. Vi är ungefär en tredjedel av Sveriges kommuner, från norr till söder, från öster till väster, är medlemmar i sambruk. Och våran idé, det är en förening av kommuner för kommuner där man har ett behov och sen så kan man inom sambruk dela på finansiering, dela på projektarbete och dela på kostnader för förvaltning. Och sambruk kontrakterar då partners för att skapa lösningar inom för kommuner då. Det var väldigt kort om sambruk. Och har ni mer frågor får ni gärna vända er till mig sen. Men nu är det viktiga är ju EGIL här. Ja. Mm. Då ska vi se. EGIL-projektet är ju ett väldigt... Det passar precis in i den här mallen. Jag hade ingen aning om att sambruk fanns ens. Men när jag liksom snappade upp det här. Men det passade precis. För att det är ju ett sånt projekt som liksom inte har någon självklar ägare. Som man liksom... I min roll då ute på en kommun känner, vem ska göra detta? Ingen aning. Men det var det här igår då, if not me, who? If not now, when? Liksom, det kan man ju känna, okej, okay, ingen annan kommer att göra det här. Då får vi försöka ta det. Och så dök sambruk upp och så, och så gjorde vi något. Liksom. Det passade rätt bra in i en hel del som hände då. De här två har vi nog sett och nämnt innan idag. Här står lite saker som faktiskt är rätt intressanta och som på något sätt, om inte annat, knuffar på. Det står att digitaliseringen ska användas för att underlätta för personalens arbetssituation i fråga om undervisning och administration. Ja, visst, det är liksom inget snack. Vi ska göra de här grejerna. Den här kom lite senare och här står det liksom ännu mer preciserat saker som man vill ska bli gjorda. Så att det var ju liksom bara att hugga i. Okej, vi kan göra de här grejerna, tror vi i alla fall. Och vad är det då för grejer som ska göras? Ja, egentligen skulle man ju vilja att eleverna hade samma möjlighet till arbetssituation som vi har när vi är på kontoret. Vi kan logga in någonstans och vi kan lagra arbeten, vi kan återgå till våra arbeten och vi kan se resultat och vi kan kommunicera och att liksom sömlöst över året, att det inte blir något strul på vägen. Och det är så att säga den drömmen som vi vill ha. Och då ska vi se, är det verkligen så det fungerar? Och då får man ju börja titta på hur ser det ut där ute. Jag tror vi har pratat om det så mycket nu redan här idag så att vi behöver inte gå in på det i detalj. Men det problem vi tittar på, det är ju inloggning och användning av läromedel ganska specifikt. Inloggningen, den är ju klar, det behöver inte tjafsa om. Det är skolfederation, punkt. Det har vi jobbat med i många år nu. Det är väl ingen som liksom... Ja. Men för att ett läromedel ska funka så behövs det ju då konton i dem i praktiken. Det är inte nödvändigtvis behöver vara så alltid, men det är ju det. Och då måste ju någon fixa så att först man ser till att kontorna alls kommer dit och sen så kommer det till någon och så byter någon klass och så händer det något annat och sånt. Och det är ju då Anna-Lisa där på arbetslag C som sköter det, tror jag i alla fall. Hör med henne, hon vet i alla fall. Men vad som händer i praktiken är ju det här. Man skickar upp kontorna och man börjar använda läromedlet. Och sen är det tyst. Och efter ett tag så sitter det någon som inte kan logga in och man undrar vem 17 är det som sköter det här egentligen? Och, ja. Hur ska man gå åt det här då? Jo, då fanns det ju en standard, upptäckte vi, som passade rätt så bra.
Och om man kunde använda den på något smart sätt kanske? Ja, för att slippa ha, vad kallar du henne, Anna-Lena? Eller, som sitter i arbetslag 6 som ska lösa problemet, så ska man ju naturligtvis automatisera så mycket som möjligt så att man kan göra det här utan att man behöver ha manuell hantering och att man utan att man behöver som har någon som knappar in någonting och någon som ska komma ihåg och skicka över information om och om igen som då uppdaterad. Så att automatiseringen var målbilden och som vi hade framför oss. Och hela poängen med den här också, det är ju att vi vet ju redan allt vi behöver veta där till vänster för att det som är till höger ska funka. Så varför ska någon överhuvudtaget sitta och skriva in det en gång till i ett Excel-ark eller i någonting? Vi vet ju redan. Men för att det där ska funka så behövs det ordning och reda. Och jag tror att vi har en annan person som kommer att prata mycket om det här om en liten stund. Och det behövs som sagt standard. Och vi vet nog vad den heter nu, va? Vad är vitsen med det då? Jo, att man kanske har mer än ett digitalt läromedel. Vi har väl snurrat vid det här redan, tror jag. Och grejen är ju då att när vi väl har implementerat den modulen, eller vad man nu kallar det för, som kan skicka data, så kan den ju skicka till alla som kan ta emot data med SS 12000. Inget problem. Så att vi behöver liksom bara göra jobbet en gång. Och sen är det ju då också så bra att för de digitala läromedlen, om vi nu gör på samma sätt, så kan olika skolor skicka till en leverantör. Och den här leverantören behöver bara hantera det på ett sätt. Så att det blir ju en otrolig effektivisering av resurser i hela landet, kan man säga, när man slipper göra samma sak gång efter gång efter gång på varje skola hos varje läromedelsleverantör. Vi startade det här hösten 2018. Det var samtidigt som jag började i Sambruk faktiskt. Och jobbade tillsammans med Internetstiftelsen och ett antal läromedelsförlag och ett antal kommuner. Där naturligtvis Ängelholms kommun har varit en tung kraft och tung kompetens i det här projektet. Och vi har kunnat jobba i projekt och analysera och specificera den här kontohanteringen för just digitala läromedel eller digitala produkter. Ja, för att det är lite grann så också att även om det finns en standard, så SS 12000, det är som en karta över Stockholm, men vi kanske inte behöver springa omkring mycket mer än på Gamla stan här. Så att det var lite grann det som var jobbet här, att liksom mer mejsla ut. Vad är det vi verkligen behöver för att göra just det här? För att vi löser liksom ett problem här, inte hela världsproblemen. Och fas 1 var ju klart nu i våras. Jättespännande. Och inom ramen för Sambruk så har vi gjort omfattande tester av programvaran. Och vi har då pratat med flera olika leverantörer och har några leverantörer som faktiskt också har utvecklats så att vi kan ha en lösning på plats. Och vi körde igång i höstas. I augusti, det blev lite panik där för att det krävs ju två för att dansa tango och det var ju liksom bara en leverantör som egentligen hade någonting som kunde ta emot data, men det var lite sådär precis att de fick till det. Och vi hade lite saker att pyssla med också, men det gick bra. Det rullar på, funkar skitbra. Så att vi bara väntar på att det är fler som ska kunna köra. Ja, vi har ju fler kommuner som använder det här nu. Men det underlättar ju verkligen för kommunerna när man kan, här är så att säga en värdeadderande funktion på de här standarderna och på federationen. På allt det som vi har liksom pratat om under hela dagen så ser man här ett värde av vad man kan använda detta till, alla dessa standards och federationer. Så att det känns verkligen, verkligen bra att kunna presentera det här också eller prata om det igen. För jag tror att vi pratade det här förra året också. Ja. Inte jag, men du. Ja, jag var nog här och sa någonting förra året. Precis. Det brukar vara så. Ja. Och produkten som faktiskt finns, den får man prata med Britta om man är intresserad om. För att det är Sambruk som förvaltar och ser till att det funkar och tar hand om allting vad det gäller det praktiska med den.
Men den funkar, jag lovar. Mm. Ja, någon som har några frågor? Jag har inte lika mycket frågor på här på eftermiddagen. Nej, någon av eftermiddagstalarna. Jag har faktiskt en liten kommentar då, apropå det här som vi är här och pratar om faktiskt, med samverkan för effektivisering. Det var faktiskt så, ni kommer ihåg att vi pratade tidigare, Eva nämnde det här med erfarenhetsutbyte i olika kommuner. Det var faktiskt så att den här tanken, Staffan och ni som var med, kommer ni ihåg det när vi var i Helsingborg vid ett av tillfällena och Bengt var med på det här, för samverkan går ju just ut på att man ska träffas mellan kommuner och mellan olika aktörer. Så vi var ett antal olika personer där, och då väcktes den här frågan när Bengt faktiskt sa, vad ska vi göra nu rent praktiskt? Nu har vi liksom embryot till en standard här, men den standarden i sig är ju inte värd någonting. Vad ska hända på mina servrar i Ängelholm nu för att det här ska funka i verkligheten? Och någonstans där så började, och då var en kollega från Sambruk till dig där med och var inbjuden, och genom det så blev det ett sånt här projekt som i dagsläget är ett fullt användbart verktyg som även andra har möjlighet att använda sig av. Så mer samverkan för effektiv digitalisering i skolan, eller vad tycker vi? Och det är ju, man kan ju se det som en modell också för om man känner ett behov och man inte riktigt vet hur man ska liksom få det att bli av, så liksom finns det ju arenor, visar det sig nu, som man kan vända sig till där man kan få hjälp och liksom stöd och som professionellt kan ta hand om det. Och det är ju liksom det som behövs för att det ska faktiskt hända något. Så, ja. Ja, som representerade i hela landet så behöver man inte vara begränsad till att kommunerna just runt omkring har lust att göra det samma sak, utan det kan finnas kommuner över hela landet som kan vara intresserade av den här samverkan. Och apropå det som Palle sa där, så har ju under det här projektet så har ju då Liber, Glerus, Natur och Kultur, Majema, jag kommer inte ihåg alla, suttit vid samma bord och pratat utan att slåss med varandra faktiskt, utan de har tyckt att ja, men vad bra. Så att det är ganska kul. Det är väldigt kul, tycker jag. Ja. Och ett riktigt stort tack för den här presentationen, men också tack för att ni har tagit er an det här som vi väldigt många kan ha nytta av och som gynnar så många av oss att i praktiken jobba med det. Stort tack, en varm applåd till Bengt och Britta. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket.